Nej, men det räcker inte, ja, riktigt. Och hon pratade inför matchen om att de måste göra maxprestation på alla spelare för att kunna slå ett Rosengård på hemmaplan. Och det är därför hon är så missnöjd, för det gjorde de inte i första halvveckan. Och framförallt inte första kvarten av första halvveckan. Så jag förstår hennes missnöje. Höjdpunkter, vad sägs om det? Ja. Vi kollar lite grann på det som hände under matchen. Vi bara ser ett mål alltså. Och det var Ellie Riley som spelade fram och här hugger hon direkt mitt här. Ja, hon attackerade, jag har sagt det flera gånger att försvarsspelet är bristfälligt i det där läget. Bra initiativ av Ellie Riley. Som kom fram på högerkanten riktigt bra, sen kom den här långa bollen fram. Ett Rosengårds med Lina Nilssons boll här. Och Melok skjuter och här får du sköta över det första. Men det här höjer de bra och Labbé gör det också riktigt bra. Ja, hon får vrida hela kroppen och få ner bollen där mot bortre stolpen. Fin räddning av Labbé. Sen hade de några omställningar. Här i början på andra. Ja, precis. Så hade det här läget. Där kommer Helga Dotter ut lite snett. Och så var det dags för Magnussons nick i ribban. Där var det riktigt nära 1-1. Vi plussade för Orken och för Örebro framför allt. Men det kom några omställningar och det här var farligt. Och här var det Mittag in mot Sjögran och så blev det hörna av det där. Det är Mittag som jobbar så förträffligt i försvarsarbetet där och startar upp det här anfallet på egen hand och hittar in med den här riktigt fina passningen också till Sjögran. Sen gör Gunnarsdotter ut mot Sjögran och vi bara väntar på. Ska hon knarra in den i bort? Vad ska hon hitta på? Så kommer den där passningen med vänster. Och så har Björk Gunnarsdotter och Labbé räddar. Ja, det är nästan mitt på. Även fast Labbé välplacerar och flyttar sig bra så är det ändå kan man kanske kräva lite mer av avslutet från Gunnarsdotter. Nu kommer en del inlägg också. Det kommer möjligheter. Lucy Martinkova, Riley på. Och så kommer nicken från Sarah Michael som alltså, kom in i spel i den andra halvleken och det var så där lagom nära den gången. Lisa Ek där nere kom back. Du såg de här bilderna. Vad tycker du om era match idag? Jag tycker det är en härlig, lojal, gammal hedlig laginsats. Och vi pratar med väldigt lojal personer också. Det är exakt. Du, Lisa Ek. Du gör en comeback alltså i allsvensk fotboll efter. Vad har vi? Är det från allsvenskan 17 månader ungefär va? Någonstans där. Och så gjorde du en comeback vad jag förstår i träningsmatch i februari. Hur kändes det? Det kändes ungefär som jag hade tänkt mig att det skulle kännas när jag sprang i backarna på reven. Lika roligt att vara tillbaka som jag hade tänkt. Hur har det varit den här tiden när du har jobbat och för att komma tillbaka? Hur mycket har du misströstat eller har det bara varit positivt ändå? Jakten på att komma tillbaka menar jag. Alltså 19 månader positiv, då hade jag nog... Ja, men när vi har mött dig så har du ofta varit väldigt positiv ändå. Du, ja, jag, du har aldrig jag har lärt gnällt. Mig att spela väldigt bra. Så det är mest skådespeleri. Okay. Ja, men det har varit ett helvete om jag ska vara ärlig. Vissa dagar har jag varit riktigt deppig och låg. Men som man sett det här målet framför sig hela tiden, att komma tillbaka och spela. Och nu på slutet när jag drog till en liten ljumske så var det blev lite små skit som jag inte hade räknat med. Men man blir bara mer och mer 20 för varje dag som går. Så att det är det som gör att man vill komma tillbaka. Mm. Och speciellt nu med de som håller på att snacka om generationsskift här, de här små, ja. Melok och Nathalie. Då blir man ju extra stressad att komma tillbaka. Ja, jag tänker det. Jag är imponerad av just din motivator att komma tillbaka. Vad är det som driver dig? Jag pratar om passion till fotboll, men vad är det verkligen som driver dig? Alltså, jag har ju mål att jag vill vara en viktig del i Rosengård, att jag... Sen har jag drömmar som är större än så och det är att spela landslaget. Och det vore väl fasen om man inte skulle kunna lyckas med det. Sundhage lyssnar. Snacka mig in i landslaget. Ja, det kan ju gå i och för sig. Det kanske jag och Malin också klarar av. Men hur känner du, hur långt har du kvar till, när kan du ta den där landslagsplatsen då? Hur långt har du kvar till gamla Lisa Ek i storform? Alltså jag är ju expert på att hetsa fram och försöka prestera snabbt och inte ha tålamod. Det har ju varit en av mina sämsta sidor. Så nu ska jag försöka ha tålamod, ta det steg för steg. Och sen om jag tar landslagsplatsen när jag är 35 eller när jag är 40, då får det väl vara så. Men jag ska ta det steg för steg då och först komma in i det i Rosengård. Malin, du har ju själv drabbats av en skada också när du lirade. Det bröt benet va? Ja. Tar tid att komma tillbaka. Och Lisa också, jag tänker bara på rädslan där ute. Hur är den liksom, för du pratar om baksidor här och så vidare, ljumskar. Hur är rädslan att åka på någonting nytt när man går in i närkamp och så vidare?
Rädslan är obefintlig för mig och det är väl därför som jag har varit och råkat på så många skador av samma typ. Det har varit nästan dumdristigt, i alla fall de sista korsbanden som jag har dragit. Så att, kanske att jag ska lära mig någonting att inte gå in i helt omöjliga situationer. Ja, där kan man ju värdera lite bättre kanske i vissa lägen, men det går ju inte att vara rädd, eller? Nej, det går inte att vara rädd. Och speciellt inte, alltså jag är inte den som kanske dribblar av 10 stycken och har en månads snabbhet, så att jag får absolut inte vara rädd. Säg några ord bara om er framtid. 3 spelade matcher, 12 efter målskillnad, 9 poäng. Hur ser du om du blickar framåt på den här säsongen för er? Det är roligt. Jag tycker att det som är roligast nu har jag sett de första från sidan, det är att vi är så lojala i vårt försvarsspel och i vår arbetsinsats. Och det börjar redan med Anja längst upp och hon visar vägen liksom för alla oss som är bakom. Och sen fyller vi bara på och jobbar på. Så det tycker jag, vi har höjt oss ett rejält snäpp från förra året och 10 snäpp från året innan dess. Då har du en uppgift, det vet du. Det är att hålla ungtupparna långt ifrån din plats. Hålla dem på plats. Ja, ja, det fixar jag. Det fixar jag. Tack så mycket Lisa, kul att ha dig tillbaka nere på planen. Ja, en lojal spelare, en lojal person det här verkligen. Och kul att du ser henne på planen igen. Absolut, och det är därför hon pratar om laget. Laget före jaget, det är typiskt Lisa Ek.